kraften av en lärgrupp, det är att man utvecklas tillsammans, att man kan möta många olika människor i gruppen och att man lär på många olika sätt. Vi stöttar föreningar i deras folkbildningsverksamhet genom att möta dem där de är och de behoven som finns i föreningen. Vi tänker att det är viktigt att inte bara lära sig handboll. Det är mycket runt omkring. Det är ju dels att man ska åka bort kanske på en cup. Men det finns ju mycket annat kring barnens idrott som de också behöver lära sig. Och därför så kan man ju lära sig i de här lärgrupperna i princip vad som helst. Kost och sådana saker till exempel har vi haft tidigare. Jätteintressant. Och en lärdom för alla liksom. Det är utvecklande för både barn och vuxna. Det som jag tycker är bra med de här samtalen, det är att laget känns som att vi tar saker mer seriöst då. Och det visar verkligen att våra tränare bryr sig om oss. För det kan vara saker som man själv inte vet om. Eller som man vet om, men man vet inte hur man ska utvecklas i det. Vi ser stor utveckling hos föreningar som arbetar regelbundet med sina lärgrupper. Främst i att trygga idrottsmiljöer skulle jag säga. För att samtalet mellan aktiva och ledare utvecklas. Det mesta med de här samtalen är att vi får prata tillsammans. Och att så här, vi utvecklas tillsammans genom att alla pratar och ställer frågor. Och får svar på frågorna av våra tränare.